Ja, hejsan. Idag har vi den 31 maj, 31.5 2022. Vädret i Göteborg är ungefär cirka 20 grader och i övriga landet så ligger det på en 18, 19, 20. Det är olika på olika ställen, givetvis. Men det var inte det. En påannonsering för Sveriges nationaldag, vårt kära fäderneslands och folks dag. AFS aktivitet i Mölndal på nationaldagen den 6 juni. Aktivitet på nationaldagen i Mölndal på nationaldagen den 6 mellan klockan 10 och 16 kommer vi att stå i Mölndals centrum med tält och bokbord för att dela ut flygblad och prata med förbipassagerare. Även fika kommer att serveras och högtalare kommer att finnas på plats så att lite trevlig musik kan spelas. Senare på kvällen kommer en trevlig aktivitet anordnats i närheten. Vi hoppas att ni är intresserade av att komma och fira nationaldagen tillsammans med oss. Ta gärna med Sverigevänliga kompisar. För vidare frågor kontakta antingen Mikael Jansson eller Mattias Dahlgren, ansvarig i Mölndal. Ja, det låter väl trevligt för att SD, de har ju ingenting sånt vad jag vet i Göteborg i alla fall. Det är de väldigt dåliga på. De är uruselt dåliga på att arrangera någonting här i Göteborg, Sverigedemokraterna. Så det här är någonting som kanske kan locka en del, förhoppningsvis. Hoppas bara att det är soligt och fint väder och att det blir mycket folk som kommer. Så sen senare på kvällen så blir det andra aktiviteter med musik och mat och dryck och trevlig musik. Som jag sa, det är roligt att någon nationellt sinnad Sverigevän anordnar någonting. För de här Socialdemokraterna och Moderaterna och Centerpartister och alla andra vänstern och ja, det väntar jag mig inte tala om i och för sig. Men de andra politikerna här, de gör ju ingenting. Inte för svenska folket inte. Utan det är bara för nykomlingar. Det är ju så. Därför har man ju slutat och gått till Slottsskogen. För där är det inte, jag känner mig inte hemma i det. Därför ser man ju fram emot det här istället. Ett riktigt svenskt nationaldagsfirande. För det som är i Slottsskogen, det är under all kritik, det som Socialdemokraterna och de andra anordnar där, det kan de få behålla för sig själv. För att när det kommer nykomlingar till ett land så ska man ställa krav också, inte bara ge att de ska ta emot saker och ting som ja, man ska så helt enkelt ställa krav på nykomlingar om de ska ta seden dit de kommer, de ska få lära sig vad våra seder och traditioner innebär. För det har vi här i Sverige. Att det finns de som förnekar att vi har något sånt, det är bara nonsens. De är helt igenom Sverigefientliga. Därför är det bra att AFS anordnar detta. Hoppas bara på vädret. Det var en liten kortis från mig. Ni som är intresserade, ni vet var ni ska vända er någonstans.
Okej. Hoppas igen att vädret blir fint. Det skulle vara glädjande om vi i Sverige kunde lära oss att fira nationaldagen precis som de gör i Norge. För förra året var det bedrövligt som alla andra år. Men hoppas på bättring. Tack för att ni prenumererar. Tryck på klockan så får ni nya anvisningar och det är väldigt viktigt att ni kommer dit, som jag sa. Och det är gratis, vill jag sagt, att det är prenumerera. Ha det så bra. Väl mött. Hej då.